Okej, nu ska vi skapa en gammal filmkänsla. Och först och främst ska vi importera själva materialet. Och det kan vara videosnutt eller det kan vara en bildsekvens. Så jag högerklickar upp i Project-fönstret. Höger, Import, File. Och så väljer jag då... Okej, jag kan dubbelklicka här upp till vänster för att se. Förhandstitta lite grann, klicka på play-knappen. Så här ser det ut just nu. Ja. Nu ska jag jobba med den här nere i timeline. Och för att göra det måste jag skapa en composition. Och det gör jag genom att hålla ner musen på den och dra ner till New Composition-knappen där jag släpper den. Så. Nu har filmen hamnat i timeline. Och då kan jag dra till exempel här i glaset så. Se hur det ser ut. Om det är tungt att spela upp den så kan jag klicka på den här knappen. Där står det third nu. Det betyder att den visas med ganska dassig bildkvalitet här. Men det gör det lättare att spela upp i timeline. Om jag klickar på full så visar jag bättre kvalitet här. Men det går trögare här. Så i nuläget så väljer jag third. Nu ska jag importera själva det gamla raspiga filmklippet då, som jag ska använda här. Så jag högerklickar igen, import, file, och det här, då väljer jag Outlook footage. Som finns att hämta på skolnätet. Och den drar jag ner, håll ner musen på den och drar ner den och lägger den ovanför min filmsnutt. Där, då hamnar den och den blev väldigt liten, men det, då kan jag bara dra ut den. Se till att ni har pekaren vald och dra i ett hörn så här. Så drar vi ut den. Så någonting. Om vi klickar under mode här så står det normal. Det är ungefär som i Photoshops blandningslägen. Då kan man trixa med här också i After Effects. Så jag klickar där på normal och väljer multiply. Multiply där. Så. Nu går jag tillbaka och aktiverar själva filmsnutten. Underst, och jag ska lägga på några effekter på den. Och den första effekten, den ligger under Effects and Presets. Den första heter Tint. Så jag kan skriva Tint i sökfönstret här. Tint. Då dök den upp där. Den ligger under rubriken Color Correction. När jag dubbelklickar på Tint, då blir den svartvit bilden. Och uppe till vänster ser jag effektkontrollfönstret. Det är lite inställningar för min tint. Och då kan jag, har jag två färger här. Jag kan göra om den ena färgen så att den blir mer brun. Jag vill få mer brun sepiaton i bilden här. Så jag kan klicka på den ena av dem. Jag väljer den svarta. Och då ska jag ha en mörk brun färg där. Jag kör något sånt där. Så. Sen ska jag lägga på en till effekt och det är Brightness Contrast som vi känner igen sen Photoshop. Och det ligger också under Color Correction. Så jag kan klicka på krysset här, ta bort tint. Och Color Correction väcklar jag ut. Brightness Contrast hittar jag där. Dubbelklicka på den och öka kontrasten lite i bilden. Ni får testa fram vilka värden ni behöver här. Något sånt. Och sen så ska jag ytterligare en sista effekt och det är Posterize Time. Och den ligger under Time. Här. Veckla ut Time. Posterize Time. Den här använder jag för att jag vill att det ska vara lite hackigare när den spelas upp. Alltså bildhastigheten ändrar jag helt enkelt. Och då skriver jag 10. Om jag tittar i timeline nu. Här. Så ser jag att den här old look footage filmsnutten bara är, den är väldigt kort här. Jag kan zooma lite här. Det kan jag åtgärda genom att duplicera det lagret. Aktivera lagret som jag gjorde nu. Klicka på Ctrl D en gång till. Jag har 23 kopior. Det beror på hur långt er färdiga filmsnutt ska vara förstås. Och sen så skulle jag då vilja lägga de här efter varandra så här. Så att de spelas upp efter varandra. Jag ångrar det där. För det finns ett enkelt sätt att göra det på. Jag markerar alla de här tre översta lagren.
Jag höll ner shift för att markera flera. Och sen går jag till animation, keyframe assistant och sequence layers. Och då okej. Och då tjuff så la de sig efter varandra i timeline automatiskt. Om jag zoomar ut lite här så ser vi att min videosnutt som jag jobbar med här med mina barn är väldigt lång. Så jag vill korta ner hela den här composition. Jag vill korta ner den hit någonstans. Och då finns det lite snabb sätt att göra det också på. Det jag gör är att jag aktiverar det lager som ligger sist där jag vill avsluta min filmsnutt. Dit jag vill korta ner composition. När jag har gjort det så trycker jag på bokstaven O. Då hoppar jag till sista bildrutan där på det lagret. Sen trycker jag på bokstaven N, Niklas. Då, det som hände då, det var att jag kortade ner den här work area, som det kallas. Och sen kan jag högerklicka på den. Ta trim comp to work area. Då kortar jag ner hela kompositionen. Så. När jag gjort det här, nu är det dags att exportera ut det till en färdig filmsnutt. Då går vi till composition, add to render queue, best settings, lossless klicka på den knappen här. Och ändra vi till H264. Klicka på format options där. Och target bitrate och maximum bitrate, vi behöver inte fördjupa oss i det nu, men se till att de värdena, det kanske ska stå 4 och 6 eller sånt där. Ni kan fråga mig om det här. Och audio output, om ni har ljud i filmsnutten som ni vill ha med, måste ni bocka i här. Jag gör inte det. Klicka på OK bara. Sen klicka på den här lilla output 2. Klicka där och då får jag bestämma vad den ska heta. Och döper ni den på ett bra sätt förstås. Och sen lägger ni den. Bestämmer var ni lägger den. Och så klickar ni på spara. Det händer ingenting än förrän jag trycker på render-knappen. Då kommer den börja exportera ut här till en färdig filmsnutt. Okej. Okay.